Jaha, nu ska vi prata om lite vatten. Jag vet att du brukar spela paddel, men du brukar inte paddla, va? Just det, precis. På land är du. Antagligen lika dålig i båda. Ja, på land är jag, definitivt. Du är inte bra på paddel. Nej, det vet jag inte. Ja, ja. Jag vet i alla fall en som är väldigt bra på att paddla. Han heter Erik Sander och han håller på med en helt otrolig uppgift faktiskt. Han tar sig på en bräda genom hela Sverige. Vattenvägen alltså. Ja, det är sjukt. Och vi pratade med honom för några veckor sedan och då hade han kommit halvvägs. Så vi måste undersöka hur går det egentligen nu. Därför säger vi god morgon till Erik. Var befinner du dig? I en härlig utstyrsel dessutom. Härlig god morgon. Du, jag befinner mig i Östra Härj och närmare bestämt vid den stora, bångstyriga, nästan tonårsbråkiga sjön Roxen. I Östergötland? Jajamän, det stämmer. Ja, men vad härligt. Du, båten bakom dig, den har du inte använt, va? Nej, den har jag inte använt. Jag blev närmare bestämt nästan inspolad här hos ett trevligt par igår kväll. För att den här sjön går väldigt, väldigt hög. Så jag åkte in för en fristad och blev bjuden på mat och vin och trevligt sällskap. Så nu har jag tältat på deras tomt och sen går äventyret vidare idag. Oj, har du fått ny energi eller känner du att jag stannar här och stuntar och fortsätter? Alltså det hade ju varit väldigt mulligt att stanna ett par veckor, men det funkar ju inte så. Äventyret ska framåt, jag ska ner till Smygehut och dagen fortsätter idag. Men du, om du blickar tillbaka, hur har det gått längs vägen? Jag tycker det har gått faktiskt över all förväntan. Jag ligger före min tidsplan. Sverige är ett otroligt vackert land, vilket jag redan visste. Och jag kämpar på. Vattnet är blött, jag är blöt, men det finns en tid efter det här också. Ja, och du är inte i mål riktigt än, men vad kommer du ta med dig, tror du, från allt detta? Förutom att det är ett vackert land. Nej, men jag kommer ta med mig det faktum att det är helt otroligt hur mycket vatten vi har. Och just det som du sa, vad vackert det är och vilken förmån vi har i Sverige att ha all den här naturen tillgänglig och gratis för allihopa. Men du, kalsongerna vet jag att du förra gången du var med så pratade om att du skiftade på fyra par. Fick du tvätta dem nu i natt då, så att det är lite fräsch när du åker vidare, eller? Nej, jag har inte gjort det, men däremot så är de är torra för en gångs skull. Och det är en otroligt härlig känsla av torra kalsonger. Det är sådana där små saker som man kanske inte tänker på i vardagen. Men torra kalsonger är fem fingrar i luften. Ja, det är härligt att du får uppleva det. Jag var glad för lilla helt enkelt. Du, lycka till nu framöver. Åk inte vilse. Nej, jag ska göra mitt allra bästa för det. Tack så mycket. Härligt, Erik.